startar vi. Och då är det alltså förhör med Samira Soni. Och nu rör det åt oss punkt 5. Vill du som förra gången först lämna en fri berättelse? Nej, alltså det jag har att säga är att jag förnekar brott. Mm. Ja. Okay. Sen vill jag inte liksom uttala mig något mer. För jag har ju tidigare sagt att jag förnekar att jag har haft någon slags krypterad telefon. Så ja, jag vill inte heller spekulera i några chattar som jag inte har skrivit. Mm. Och då överlämnar jag till åklagarna. Varsågod. Tack. Jag tänkte börja med att fråga, vem är Yasin Agomodo, vet du det? Ingen kommentar. Är det som är afrikano? Ingen kommentar. Och sen undrar jag om du känner Abdirizak Yusuf som sitter snett bakom dig. Ingen kommentar. Och vi pratade lite om det tidigare, men Carmen, visste du vem det var vid den här tidpunkten om vi går tillbaka ända till 2 november? Som jag tidigare sa i mitt förra förhör. Mm. Och, alltså, jag känner inte henne, men utan jag vet liksom vem det är. Mm. Då liksom vi är från samma område och så. Och det har jag tidigare förklarat. Mm. Sen tänkte jag gå in lite på de här chattarna så att du i alla fall får möjlighet att bemöta det som läggs fram. Men först tänkte jag fråga, vargen eller lammet, vad betyder det? Jag har aldrig hört talas om något sånt. Nej, okej. Jag tänkte börja med att fråga, nu går jag till 2787. Och det här är då mellan Sergio och Mario och vi är på den 8 november. Och då står det så här. Jag tänkte hoppa till det här där jag pekar nu. Så vargen är hemma där Afrikano bor, nära han. Exakt. Vad betyder det här? Ingen kommentar. Så på nästa sida så står det att Sergio skriver. För jag sa om vargen inte kommer hem då har vargen taggat. Ja, men han har inte kört hela vägen då. Bror ska nog stå där. Vad betyder det? Ingen kommentar. Är det här spekulation om Carmen har pratat eller inte? Ingen kommentar. Och så står det, Sergio skriver, det där är fortsatt i samma chatt mellan samma dag också. Men vargen vill nog inte tagga. Och sen så står det lite längre ner. För annars de tar vargen långt bort, man ser inte vargen mer. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Nu är jag på 2791. Det är samma natt kan man väl säga, 23:38. Och då skriver Sergio, ska man inte lösa det bara enkelt? Och då frågar Mario, lösa vargen? Ja, svarar Sergio. Ingen kommentar. Och då svarar Mario, vet inte, du vet bäst bror. Ja, ska tänka på saken så det inte blir värre, skriver Sergio. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Vad betyder att lösa någon? Ingen kommentar. Och nu hoppade jag till 28.01. Nej, det var fel. Nej. 27.98 ska det vara. Och då är vi på chatt mellan samma. Men då har vi kommit till den 9. Jag tror första steget ska vara en attack mot den familjen, säger Sergio. Haha, bror, jag ska låta dem känna igen James. Vad handlar det om? Ingen kommentar, men mitt förnamn är Samir och alltså, när någon tilltalar mig så tilltalar de mig enligt mitt förnamn och inget annat. Nej, du kallas inte för något annat än Samir? Mitt namn är Samir som sagt och när någon pratar med mig så tilltalar de mig enligt mitt förnamn. Mm. Um, 2799 står det. Länka mig med din vän där, det är Sergio som skriver.
Eller någon som har info om kön och familj. Man gör en attack där. För de sätter press på vargen. Då vargen får en varning. Och sen står lite längre ner. Man ger vargen en varning men genom den andra familjen. Vargen kommer tänka efter. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Så hoppar jag till 28.01. Så står det, han tryckte där idag. Man ser bara Faye, tror inte vargen är där. Vad kan det handla om? Ingen kommentar. En 28.02. Och det här är också mellan, det här är nu fram på den 10 november, samma alias. Sergio och Mario. Mario, där står det. Bror, låt oss inte mer tänka på ingång hit och dit. Vargen har gjort sitt. Prata med Afrikano och få han att lösa det här. Säg att han måste lösa det här, bror. Och då skriver Sergio, ha tålamod, bror. Bror, ha några gussar som jobbar på det. Som sista utväg jag löser det, bror. Kommer inte ta med någon för en sån grej, för det får inte komma ut sen. De kommer jobba hårt med det. De kommer vända på varje sten, men det kommer gå bra om man gör den bra. Vad handlar det om? Lyssnar inte du när Sirvan hördes? Vad sa du? Lyssnade du när Sirvan hördes? Ja. På förhöret alltså. Okej. Okay. Ja. Hans tolkning av de här chattarna. Jag säger inte just de här. Men hans tolkning. Även om han inte själv har någon del i det. Så är hans tolkning att man planerar något. Men att det sen löses på ett fredligt sätt. Eller politiskt som han säger. Vad har du för kommentar till det? Alltså, jag sitter här och talar endast för mig själv. Mm. Så jag har ingen kommentar till det. Vad har du gjort för tolkning av de här chattarna? Har du läst dem? Jag vill inte spekulera i några chattar som jag inte har skrivit. Nej. Ja. Jag lämnar över det till åklagare och advokater. Ja, men du har ingen egen tanke om det. Vadå? Du har ingen egen tanke om de här chattarna. Inga kommentarer. Du vill inte framföra någonting? Inga kommentarer. Nej. Då hoppar vi till 28.05 och då är det samma personer eller samma alias. Och vi är på den 10 november. Då står det vargens egna vänner. Det här är Sergio. Vargens egna vänner ska prata med vargen. Sen om inget hjälper, då löser vargen själv med nöje. Fucking horunge. Tänk inte på det mer. Ha tålamod. Och då svarar Mario. Ja, låt den inse. Det finns inget ljus i den skogen. Den är i. Det blir bara svart. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Då är det samma alias som, och där skriver Sergio, och nu är på 12 november. Så de har aldrig varit hemma, Afrika har missförstått, plus vi har spanat olika skift hela dagen, det är ingen rörelse där. Därför säg till James att förbereda sig vara där länge. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Har det varit folk som har spanat utanför Carmen, vet du det? Ingen kommentar. Svaret på nästa sida då blir, alltså att James ska förbereda sig vad det länge blir. Fuck, ju mer tid som går vargen tröttnar. Och då står det, där 28.08. James tröttnar snabbare än vargen, hahaha, okej, bra. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Handlar det här om att du måste stanna i Irak? Ingen kommentar. Den kommer inte köra hela vägen, tror inte det. Bror, tror nu man har fattat att jägare jagar vargen. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Vi kan hoppa till 28.13. Och nu är det mellan det som kallas Mario och Köttfärs, där vi alltså påstår att det är Abdelissak på andra sidan nu. Och då skriver Köttfärs, men håller på att justera den där gussen om du kopplar via en vän så hon ändrar sig. Och då svarar Mario, det är så va? Bror, det blir bäst för henne att hon gör det. Ingen vill henne något. Och då svarar Köttfärs, ja bror, hon golde, fick höra. Och så nästa sida, 28.14. Mario skriver, men om det krävs så kommer hon lösas. Vad handlar det om? Ingen kommentar.
Och så står det lite längre efter samma sida. Bror, hon kommer lösas. Det är inget snack om saken. Har du någon kommentar till det? Vad betyder det? Jag har ingen kommentar. Och sen står det att Köttfärs skriver. Sa till killen som sa till mig att hon ska ändra det. Annars kommer hitta henne. Då skriver Mario. Hon vet stackaren inte vad hon ger sig in på. Och sen hoppar vi ner. Det är samma dag. Några meddelanden senare så står det att Mario skriver. Finns fem andra startklara på henne överallt. Vad betyder det? Ingen kommentar. Vart de än ser. Det skriver Mario. Sen fortsätter Köttfärs. Ja bror, fattar det. Hon är helt järn. Skriver Mario. Så tankesättet hjälper inte. Man kommer inte så långt. Långt så. Och sen står det så här. Men tydligen hon har fått vittnesskydd, skriver Köttfärs. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Inte det här, Carmen? Ingen kommentar. Jag vill inte spekulera i några chattar som sagt. Nej. 28.16. Det här är samma alias som chattar samma dag, 13 alltså. Mario skriver, bror tycks så synd och alla att man vill gå den vägen. Ha, ha, ha. Har folk inte lärt sig än vad som sker? Ha, ha, ha. Och så svarar Köttfärs. Valla bror, det är synd men det är hennes fel. Haha. Det är bättre så bror, det är hennes fel. Och då svarar Mario. Kolla bara Hallonbergen. Hon sover, Valla skriver. Då är Köttfärs. Vet du, vad är Hallonbergen referens till? Nej, jag har ingen aning. Vad menar man när man pratar om det? Känner du till händelsen i Hallonbergen? Nej. Som jag visade på ett PM här. Nej, jag känner inte till det. Där man dödade ett vittne. Nej, jag har aldrig hört talas om det. Nej. Nu är det mellan Sergio och Mario igen och vi är på den 13 november. Då står det när Mario skriver, bror fick spöket min vän, kontakt med han här. Han säger en vän till han, hans gust är nära med vargen. Vem är det? Ingen kommentar. Vem är spöket? Ingen kommentar. Är det ghost? Ingen kommentar. Jag känner inget spöke. Ingen som heter ghost? Som kallas för ghost? Ingen kommentar. Mm. Och sen är det den 13 mellan samma då. Här kommer det här ordet politiskt. Sergio skriver, kör politiskt bror, inga hot i början. För då blir det mer säker på sin sak. Sen om inget hjälper, man hotar inte utan man gör 2-3 attacker samtidigt så de fattar. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Då kan vi gå till 28.25 och då är det mellan samma alias Sergio och Mario. Och så, det här är prat, tror jag, man kan utgå ifrån med advokaten då. Men det är Sergio som börjar där 18.25 tänkte jag läsa. 16 november. Prata lite med han om allt, lite si och så. Han sa det är svårt att det ska hålla. Men han sa... Men han sa, man vet inte. Det var inte bra, sa han. Vargen är inte bra. Sa inga detaljer, men frågade om sånt kan hålla hela vägen. Han sa, tror inte det. Det ska inte hålla. Vad sa han då, frågade Mario. Man vet aldrig, det var inte bra, sa han. Och sen står det här. Sergio säger några rader ner. Med andra ord, det är ingen risk man vill ta. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Så står det, att James åkte på semester, var det inte bra? Sergio skriver, det där spelar ingen roll. Det med vargen, en sån grej. Har du någon kommentar till det? Ingen kommentar. Och så står det här, det jag har markerat här. Det skriver Sergio, det ska inte räcka hela vägen, sa han, men det är ingen risk man vill ta. Vad betyder det? Ingen kommentar. Nu hoppar vi. 28.33. Och då är det, nu är det mellan Mario och Köttfärs då. Och då skriver Köttfärs.
Kan man få tag på lammet? Och så skriver Mario, låt oss lösa det här innan det blir för sent och lammet behöver lösas. Vad betyder det? Ingen kommentar. Och så skriver Mario lite längre ner. Finns minst 5 startklara på lammet som är hungriga och inte har ätit lammkött på länge. Men hellre man löser det på ett bra sätt. Om det inte går så kolla om man kan fiska ut var lammet håller hus. Sista alternativet helst. Vad betyder det? Ingen kommentar. Kan man tolka det som att man helst inte vill göra illa karmen, men det är sista utvägen? Jag vill inte spekulera i dessa chattar. Nej. Och då svarar Köttfärs, det här är 18 november. Fattar, men ska lösa något och kolla hur man kan lösa det med lammet på bästa sätt. Men hört att lammet är uppe i bergen där ingen kan nå en förutom grisen. Vad kan det vara? Ingen kommentar. Vad tror du grisen betyder de här chattarna? Ingen kommentar. Och sen var det en annan sak jag tänkte fråga om. 28.35 längst upp blir samma chatt fast den fortsätter bara. Klockan 01.50. Då skriver Köttfärs, bror, ibland dess bästa är på Lammasjukhuset. Hur tolkar du det? Ingen kommentar. Och sen står det där 28.36 längst upp. Det är samma chatt som fortsätter. Köttfärs skriver, bror, ska kolla vad jag kan göra. Kollat lite. Hört att lammet tagit skydd av grisarna i bondgården. Och då står det, ja, fattar, men hur länge? För alltid, skriver Mario. Den kommer få mer psykos där. Hellre komma tillbaks hem. Kunna må bra. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Är det Carmen som ska få flytta hem om man gör som ni säger? Ingen kommentar. Det är fortsättningen på samma chatt. Nu är vi framme 01.58 på natten. Går det inte så tyvärr, då måste man skicka jägare och lösa det på annat sätt. Men man vill helst göra det bra då det ändå är ett lamm nära vår bondgård. Tänkte man testa prata lugnt innan jägarna gör horhus. Vad betyder det? Inga kommentar. Det här med att bo nära vår bondgård. Vad betyder det? Alltså jag bor inte på någon bondgård så ja, jag vet inte. Nej, men är det en referens till att ni båda kom från Tensta? Inga kommentar som sagt. Och sen 28.48, då är det mellan samma, alltså mellan Köttfärs och Mario. Och nu är vi på 21 november. Mario skriver, jag fattar, men en nära vän kanske kan gå hem till familjen. Och då svarar Köttfärs, exakt, men ska man smälla på lammets bondgård? Och så skriver Mario, och försöka vara där för den själv och söka kontakt med den när lammet är en sån sits och försöka hjälpa den. Vad handlar det om? Ingen kommentar. –28.53, då är det mellan Mario och Sergio igen. Då skriver Sergio, nu är vi på 22 november. Måste trötta ut vargen ordentligt, de måste ändra sig först. 3 månader, om inte James är häktad, då kan man prata om att komma tillbaka. Men säg till han att inte hoppas för mycket, tror han blir häktad snart. Men i längden det kommer lösa sig. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Och sen är vi framme på 28.55. Och då står det, det här är också mellan Mario och Sergio. Och vi är på 28 november. Då skriver Mario,
Bror, hälsa Afrika att göra horhus. Det är dags. Daga. Dags. Kasta äpple. Vad betyder det? Ingen kommentar. Vad tror du att kasta äpple kan betyda? Jag har ingen aning. Slösa på frukt. Mm. Det står sen att Sergio svarar. Vargen är borta, bror. Hela familjen är borta. Ska man kasta på tomt hus? Spränga tomt hus. Är äpple handgranat då? Ingen kommentar. Och sen tänkte jag kolla bara några saker. 28:57, då är vi med. Det är samma som tidigare, Mario och Sergio. Och då skriver Sergio, det finns två sätt, bror. Och så lite längre ner. Man går in hårt nu, spränger hit och dit. Eller man väntar, ger dem chansen och låter folk pressa dem från alla håll politiskt. Ju längre tid som går tröttnar de. Och man vet aldrig, kanske man får in en ingång med tiden. Du vet bäst, bror, svarar Mario. Sergio. Men samtidigt man vill markera. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Bror, där Sergio längre ner. Bror, man kan göra på dens farbror, morbror, kusin, moster. Om vargens familj taggat, man gör på vargens morbror till exempel. Och sen... jag tycker man väntar så man inte skrämmer iväg dem helt. Att de blir ännu mer rädda. För markera behövs inte. Vargen har redan sett markeringar live. Vad betyder det, tror du? Ingen kommentar. Och sen står det på samma sida. Nu är jag på 28:59. Men om det inte hjälper eller om James torskar. Och man märker vargen vill gå hela vägen. Då går man all in, tycker jag. Vad betyder all in här, tror du? Ingen kommentar. Här 28:61 tänkte jag fråga. 3 december. Vänt på varje sten dessa veckor. För det är riktigt knas att de häktar James så snabbt, bror. Det är Sergio som skriver till Mario. Det betyder åklagare tänker det klappat och klart. Mario svarar, är det så? Ja, bror, tänk själv. Så snabbt. Och då står det, Mario säger, hur bara lammet räcker? Vet inte, bror. Kanske, kanske inte. Och så vidare. Och så hoppar vi ner lite. Då står det, det här är lätt förut. Men det är starkt. Ska inte ljuga för det. Jag har alltid sagt det till dig. Det är bindande. Det är ingen indicie. Vad pratar man om där? Ingen kommentar. Och sen står det på nästa sida. Tänkte jag fråga 28:63. Samma personer. Fortsättning 3 december. Sergio säger, men stor chans. Advokaten sa också det. Och så svarar Mario, att vad? Så det är lite knas att han ryker, säger Mario. Det är bindande. Bara för lammet, säger Mario. Det är ganska starkt. Fuck, säger Mario. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Nu har jag några chattar kvar. Vi hoppar till 28:66. Här tänkte jag fråga. Det är samma personer, det är samma chatt som fortsätter 3 december. Alltså Sergio och Mario. Och då skriver Sergio 3 december. Vargen kontaktar en jag känner och vargen mamma också. Och så skämtas de att hon ska lösa James. Men längre ner där. Och hade sagt att James släkting är ute efter vargen och vargens familj. Och de inte visste att det var James släkting. Att Aina sagt det till dem. Att det finns konkret hotbild och så vidare. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Sen skriver Sergio, ska träffa vargen och hela familjen nästa vecka. Vem du, frågar Mario. Min vän har garanterat mötet. Vet du vad det handlar om? Ingen kommentar. Nej. Bror, garantera henne att om det löser sig, ingen kommer kolla på vargen. Nu är jag på 28:68. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Då fortsätter chatten samma alias. Mario skriver, bror, hur blir det med horbarnen om den ändrar vargens historia? Om den ändras vargens historia? Sen den tar tillbaks.
Och så står det att Sergej skriver, ska prata med de bror och garantera dem saker. Har jag fria händer att lova dem vad som helst? Och så skriver Mario, lova dem vad? Sergej skriver, min vän säger att de kanske kommer vilja ha para. Skicka dem en semester. Para för det som hänt. Att det funkar så inom kulturen. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Har det betalats pengar till Carmen och hennes familj? Jag förnekar brott. Och sen tänkte jag bara fråga 2870. Skriver Sergio, det är samma chatt fast senare. Jag kommer göra en bra plan hur vargen ska ta tillbaka allt på ett bra sätt. Inte bara ta tillbaka hur som helst. Vad tror du det handlar om? Ingen kommentar. Och sen skriver Sergio samma kväll, den tredje. Om de går med på allt jag säger, ta para, åk en semester 1 till 2 månader. För vargen verkar helt utbränd. Vila hjärnan, se livet. Livet går vidare. Vad kan det handla om? Ingen kommentar. 2873, där längst upp. Och om hela familjen tar emot para, då är de fast också, bror. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Och sen står det så här, 2875, då skriver det samma då, Mario och Sergio, så står det den 15 december. Vargen har sagt nu, där är Sergio, vargen har sagt nu, allt är missförstånd och bla bla bla. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Och sen... Ja. Vi visade här tidigare en tidslinje, men jag tänkte be dig kommentera det. Vi har ju visat här att Carmen säger att hon säger till Bops att hon vill ta tillbaka sina uppgifter, ändra sin, eller ha ett nytt förhör och ändra sin berättelse. Det säger hon den 2 december och sen flyttar hon hem den 7 december. Det här som jag läste upp är ju 3 december. Då säger Sergio att han ska träffa vargen och vargens familj. Och att han ska hitta på ett sätt att hon ska ändra sina uppgifter där som jag läste upp. Har du någon kommentar till det? Ingen kommentar. Carmen googlar ju Sirvan kriminell. Har du någon kommentar till det? Ingen kommentar. Vet du om han har kontaktat henne? Ingen kommentar. Nej. Sen så, vi har ju hört förhöret att hon tar tillbaka sina uppgifter. Det var ju den 14 december, det spelade vi upp. Sen står det här då, den 15. Vargen har sagt nu allt är missförstånd och bla bla bla. Handlar det här om det? Ingen kommentar. Sen, nu hoppar jag till en chatt. Det här är 2380. Det här är den 16 då mellan Mario och Sergio. Och då har jag markerat här. Klockan 21.40 står det. Bror, helst man borde inte löst ett skit med fittungen. Dens mamma, den har knullat hela James familj och bränt hans ansikte. Horbarnet. Vad handlar det om? Ingen kommentar. Det här är den 16 december. När Carmen har ändrat sina uppgifter. Är det här handlar om? Ingen kommentar. Inga mer frågor, tack. Advokat Persson. Advokat Bodström. Nej. Advokat Olsson. Nej, tack. Advokat Kadas. Nej, tack. Advokat Backnian. Nej, tack. Advokat Björksten. Nej. Flodin. Nej. Inga frågor. Då är förhöret av.